Tack då. Tja. Ska du äta lunch eller? Nej, jag har redan ätit. Ja, okej. Okay. Vad ska du äta? Nej, men jag har en matlåda här som jag ska... Det är någon som har ätit min matlåda. Är det du? Var det jag, Emil? Va? Varför säger du så? Varför skulle jag äta upp den för? Du är den enda personen på kontoret förutom jag. Men nej, det var inte jag! Det var inte jag! Okej, shit, chilla, jag frågar bara. Ja, jag svarade dig. Nej, det var inte jag. Varför skulle jag... Nej. Okej. Okay. Jag blir väldigt arg. Letar efter någonting? Nej, ingenting. Nej, okej. Okay. Se där, har du en matlåda med dig? Varför förvarar inte du den i kylskåpet? Det här är en salladsmatlåda, Viktor. Den behöver inte förvaras i kylen. Åh, skulle jag ha smakat den där? Viktor! Fan också, Viktor! Fan! Du kommer inte äta min matlåda, Viktor. Jag kommer äta min matlåda. Nej. Nej, jag kommer att... Nej, Viktor! Jag kommer att... Nej! Nej, Viktor! Nej, Viktor! Nej! Men Viktor, för helvete, släpp den, din familj! Men Viktor, vad gör du? Släpp! Nej, men Viktor, vad... Fan, Emil! Nu är allting på golvet ju! Är du nöjd nu, eller? Fy för fan, min matlåda, Viktor. Fan också! Fan, Emil! Fan! Är det något som har hänt? Du har verkat jätteoff hela kvällen. Nej, men det är bara Viktor som har betett sig så jävla konstigt på jobbet på senaste tiden. Alltså han har börjat äta min matlåda typ varje dag. Men, vadå, har han inte med sig någon egen? Nej, alltså nu när jag tänker efter så tror jag fan inte han haft det någon gång. Ja, det var jävligt konstigt. Vad var det där? Jag kan förklara vad som skedde igår. Du bröt dig in i min lägenhet. Ja, det gjorde jag, men jag kan förklara. Du bröt dig in och du åt min mat, Viktor. Ja, exakt. Jag gjorde allt det där. Men ifall du bara lyssnar på varför, mig kan jag... Viktor, kan du svara på varför? För att jag alltid äter din mat, Emil. Jag har alltid ätit din mat. Vad snackar du om? Varenda liten matbit du någonsin ätit har jag ätit, Emil. Tänk efter. Jag har ju minnen av att jag äter. Har du verkligen det? Hur har din dag varit? Som de flesta, alla andra dagar. Kul med det här nya jobbet. Det finns en kille där, Viktor, han verkar vara riktigt skön. Ja, de var nice. Vet hur det är den ena dagen i den andra lik. Jo, men alltså... Ja. Hej! Viktor här, och idag hade jag tänkt att köra en till sån här haul. För jag har köpt en sån här. Och den tänkte jag kalla Viktor haul, men jag är inte Viktor och det är ett haul. Du har aldrig ätit någonting i hela ditt liv, Emil. Det har alltid varit jag. Det kan inte stämma, Viktor. Det kan inte vara sant. Jag förstår att det kan vara svårt för dig att ta in allt detta. Och vi har full förståelse att det kan även ta ett tag för dig att acceptera den här sanningen. Vi? Ja. Jag och doktorerna. Doktor, de har studerat dig. Studerat hur du kan ha levt så länge utan att äta en enda bit mat. Du studerat mig? Du är ett underverk, Emil. Men hallå! Ja, ja. Ni fick mig den här gången. Era kukar. Tack så mycket för att ni sitter på den här videon. Jag hoppas ni tyckte den var bra. Vi har släppt en podcast. Jajamän, det stämmer. Den heter Vad hade du gjort? Och i den så frågar jag, Viktor och Joel varandra vad vi hade gjort i olika svåra situationer. Den kommer släppas varje tisdag och finns där poddar finns. Det finns också såklart länkat ner i beskrivningen. Vi skulle bli jätteglada ifall ni skulle vilja lyssna på den. Vi tycker den är väldigt rolig och vi tror att ni också kommer göra det. 360! Oh my god! Glöm såklart inte att prenumerera på kanalen också!